Här är Skellefteå AIK. Simon Robertsson som är en av de absolut viktigaste spelarna i Västerbotten. Och det visar han där. 19 sekunder innan han slår till. Och snacka om drömstart. Simon Robertsson, sjunde poängen i slutspelet, andra målet. Och så här går det till när just Västerbotten gör matchens första mål. Det är en retur som uppstår och inte ens Rasmus Stenström hänger med 1-0 Västerbotten. Ja, det här har vi sett många gånger i TV-pucken. Backar som slänger puckar på mål. Det behöver inte alltid vara dumt. Simon Robertsson kommer ju...